Berätta lite grann hur tankarna går inför match mot Danmark. Ja, nu är det fortfarande ganska många dagar kvar så att det, vi håller oss rätt så lugna än så länge. Men det är klart att så sagt i liga så byggs det upp. Vi börjar kika lite på Danmark och vad vi har för tankar och blir väl lite mer fokus på det under träningen nu framöver också. Så att, det är klart att spänningen kommer öka lite ju närmare det kommer. Du är en av de mer rutinerade. Hur är det att gå in i känslan inför en sån här match? Nej, men det är ingen tvekan om att ju närmare man kommer så ökar spänningen lite. Man tänker mer på matchen, man fokuserar mer. Man går in i någon sorts bubbla ju närmare man kommer. Så att, jag menar, det är ingen del att sticka under stolen med att alla vet hur mycket det betyder och vad som står på spel i de här matcherna. Så att, det ska bli intressant. Hur är formen? Den känns bra. Tyvärr inte så mycket speltid som jag hade hoppats på i ligan, men jag är frisk och kry och ja, har ingenting att klaga på. Det var lite samma situation som du var inför förra samlingen i Sunderland. Hur ser du på den där? Ja, nej, den situationen kan vi diskutera någon annan gång. Nu är det fokus på landslaget. Så att, jag känner mig pigg och fräsch och hoppas på spel, så får vi se hur det blir. Är du främst aktuell som högerback eller är det centralt också? Har ni snackat om det någonting? Nej, jag tror att jag främst är aktuell som mittfältare. Sen får vi se hur det blir. 4-3-3 eller 4-4-2, vad tror du? Jag vet inte än. Vi har inte kört något speciellt på träningarna. Så vi får se vad som händer under dagens träning. Så får vi ta det sen. Vad är din bild av danska landslaget? Ett landslag med en tydlig identitet. Jag har haft ganska länge hur de spelar fotboll. Passningsorienterat lag som gillar mycket possession. Och det tycker jag de har gjort under en längre period. Så att vi kommer nog ha en väldigt tydlig bild av Danmark och dem, såklart om oss också. Så att, enligt mig två jämna lag som ska mötas och göra upp om det här. Och Niklas Benten, vad kan du säga om honom? Niklas känner jag såklart väl. Det är en färgstark karaktär. Nej, men det är en duktig fotbollsspelare, absolut, som vi får se upp med. Han har mycket kvaliteter. Jag menar, hans klubbkarriär har inte alltid varit spikrak, men speciellt i danska landslaget så har han ett bra facit och en av deras stora spelare, så att vi får hålla ett extra öga på honom. Ni hängde ju under tiden i Arsenal, eller? Ja, alltså, vi har spelat ihop både Arsenal, Birmingham och Sunderland också, så att, det är klart vi känner till varandra ganska så väl.